Vad har loppisar, retrobutiker, gammelgårdar, tält, kojor i trätopparna och mysiga trädgårdscaféer egentligen gemensamt? Jo, det kan bli en skattjakt på Dalavis. Hej, jag heter Isabel McAllister. Jag är stockholmare men har hus i Leksand. Jag älskar Dalarna men jag känner att jag har lite för dålig koll på vad som händer i landskapet. Så det ska det bli ändring på i sommar. Och jag hoppas att ni vill följa med och hitta några av de bästa pärlorna på Dalavis. Först ut i vår skattjakt är Gammelgården i Rättvik. Jag är på Gammelgården i Rättvik och ska in här på Café Nyfiket. Alltså den här gammelgården har ju samlat byggnader från runt om i bygden och har lite som, kan man kalla det som ett litet museum, men det är väldigt, väldigt levande i och med det här fiket. Och det finns det på massa ställen i Dalarna. Alltså, du har en gammelgård i Leksand och på Sollerön finns det hembygdsförening och så här. Så man kollar runt lite efter det när ni åker, för det är väldigt mysigt. Ska vi se om vi blir insläppta här. Hallå, är det någon hemma? Ja, vad bra, hej! Hej, hej! Välkomna! Gud vad fint ni har det. Mysigt. Vi som driver Nyfiket är en ideell förening som heter KAOS. Mm. Det står för kultur, ansvar och skaparglöd. Vi driver det här tillsammans som en plattorganisation där liksom alla gör allt. Mm. Och men sen så har vi också vårt kulturprogram liksom, som är en jättestor del av verksamheten. Där vi tar hit olika artister, mycket fokus på folkmusik men också lite annat. Så man får boka sin biljett i tid om man ska få vara med. Mm. Och sen har vi så bra miljö för att vi kan vara ute. Mm. Serveringen är ute, man kan sprida ut sig på gräset. Så vi jobbar ju jättemycket med lokala råvaror. Ost från Hansjö mejeri som ligger utanför Orsa. Och så har vi tuttulbröd som bakas av en dam i Vikarbyn här bredvid. Som är så traditionellt tunnbröd. Och sen så har vi försöker köpa liksom grönsaker och sånt lokalt från Rättvik när det finns, men annars liksom så lokalt det går. Så försöker vi jobba liksom med det gamla och lite det nya och försöker få ihop det. Som nu är det då potatis och purjo och löksoppa med focaccia som kanske inte är så här typiskt svenskt bröd. Nej, men det är väl fantastiskt. Jag gillar ju det när man liksom vågar bryta som sagt det gamla med det nya. Vad tycker du är typiskt för Dalarna då? Jag tycker att det är väldigt härligt. Att det ändå känns som att det finns någon sorts levande landsbygd här. Jag kommer från stan, men jag har alltid dragits till skogen och till landet. Så jag är väldigt intresserad av liksom en levande landsbygd och hur liksom vi kan hålla landet levande. Mm. Och därför känns det också så himla viktigt det här med att vi jobbar med lokala leverantörer. Mm. Att vi samarbetar med dem som jobbar här året om. Och också att ni utnyttjar den här miljön, skulle jag säga. Ja, för hålla den levande. Alltså, det är en fantastisk miljö att få vara i. Alltså, jag hade ingen relation till Dalarna innan jag kom hit. Och nu känns ju det här som verkligen som ett andra hem. Och jag kommer alltid vilja komma tillbaka hit. Liksom. Då är vi två. Och vad bra, toppen. Lycka till i sommar då. Tack så mycket. Jag ska köpa den här till min bonusmamma. Det blir en bra present. Jag vet inte om man får såla smultron från en hembygdsförening, men jag gör det ändå. Wow. Det här är ju så vackert så man vill ju typ börja gråta. Det är så roligt ändå att vi har någon slags ljust och fräscht estetik i moderna Sverige. När allting ska vara simpelt och det kallar vi för skandinaviskt och svenskt. Och så tittar man på de här traditionerna. Det är spännande hur tidens pendel svänger. Det här var verkligen fantastiskt. Det här var en härlig bild. När man går runt på en gammal gård så här och ser alla byggnader som har funnits sedan 1600-talet. Den tidigare versionen av mig själv hade lätt kunnat vara avfärdare som så här, åh, gamla stela byggnader. Men det är ju så härligt när man börjar fatta mer och inser hantverket i det och hur närproducerat det är och hur de lyckades skapa sådana här byggnader och miljöer. Så att jag tycker att man måste liksom gå in och tänka djupare när man är i sådana här miljöer och försöka leva sig in i hur det var på den tiden. Då blir det ju bara så här mindblowing. En annan grej som är toppen i Dalarna det är ju att man inte behöver åka många meter här innan du kommer upp en loppisskylt.
Loppisar och antikbodar finns lite överallt i Dalarna. Ett tips är att leta annonser i de lokala tidningarna efter biloppisar. Då får man chansen att inte bara fynda utan även titta in i de olika husen, gårdarna, lära känna de olika byarna och människorna som bor där. I Furudal finns sedan ett par år tillbaka en retrobutik som drivs av prylfantasten Susanne Bergvall. Vilket är ditt roligaste eller bästa föremål här inne? Jag gillar ju lamporna. Ja. Den här. Den är kul. Den är cool. Och tvåfärgad också, det är kul här. Ja. Aldrig sett en sån här faktiskt innan. Nej. Den är väldigt. Oj, vilken tjusig. Ja. När, vad pratar vi för årtionde här? 60-tal. 60. Mm. Fint. Så gör jag det igen. Fint. Pling. Kul. Jag hade tidigare en retrobutik precis på Tvärgatan upp där. Mm. Som jag startade igång för ett år sedan precis. Okay. Men sen blev det här fastigheten till salu. Mm. Nu under våren. Så då köpte vi den. Ha. Och nu har jag flyttat dit. Vad kul. Ja. Ja, nu slår ju shoppingbegäret till här. Men när jag går runt så här så behöver jag alltid bli kär i något. Annars är det ingen idé. Men som för det mesta så brukar jag vara på jakt på något som jag behöver. Jag har liksom kommit till den punkten nu att jag inte bara köper för att köpa. Om jag inte blir kär då. Just nu är jag lite på jakt efter sängbord. Och de här är lite för låga. Annars var de väldigt fina. Jag har en högre säng. Och så letar jag efter en plafondlampa som bara får vara 10 cm. Så det är också lite mitt som jag är på jakt på nu. De här var ju för sig fina. Den är ej till salig, vad synd. Hedelunds. Så roligt att göra en väska med det här trycket på, är det inte det? Det är ju ganska kul för att nu är det här mest barnlakan och det kanske folk kan tänka sig att köpa. Men det är ju ganska ofta som människor säger, köpa lakan second hand, det skulle jag aldrig göra. Men sen så älskar man att sova på hotell. Då sover man väl ändå i second hand lakan, eller hur? Det var ju skillnaden på loppis, retro, vintage, second hand. Jag utgår ifrån hur jag tänker och vad jag köper in. Så handplockar jag saker med hög kvalitet. Mm. Och det är ju det som är skillnaden från ett loppis. Ja, det kan ju vara vad som helst. Det kan vara vad som helst. Och det kan vara kantstött och det kan vara lite sämre kvalitet. Mm. Retro känns väl lite som att det kommer så här från kanske 40, 50, 60, 70-tal någonting, eller? Mm. Annars så kanske man säger mer antikt, eller är det... Ja. Ja. 50-70. 50-70 retro, ja. Retrobutiken har också ett nära samarbete med holländarna Mireille van Ruyven och Willem ter Stegen, som har många speciella boenden. Där kan du inte bara bo i ett retroinredd del av huset, utan också en galen tältboll som hänger i trädtopparna och en slags modern stubbe mitt ute i skogen. Pernilla Wollin-Norén är arkitekt och hantverkare och hon leder mig vidare i min skattjakt i Dalafloda. Mer av Pernilla kommer ni få se i ett annat avsnitt av På Dalavis. Och vad ska vi nu då? Nu ska vi till hembygdsgården. Olars. Jocke Olars. Alltså jag älskar ju alla de här namnen. I Dalafloda, eller Floa som man säger lokalt, finns inte bara Sveriges längsta trähängbro på 158 meter. Utan där ligger också gårdscaféet Hjort Olars. Precis bredvid hembygdsgården. Och det drivs av Eva-Karin och hennes familj. Alla är med och bakar och fixar för att kaféet ska kunna hålla öppet under sommaren. Och det smakar smarrigt hembakt på alla sätt och vis. Välkomna till Hjort Olars Café. Ja men tack, vad härligt. Det här är ett av bygdens små pärlor har jag förstått. Ja, det är det verkligen. Mm. Det är en liten oas, en grönskande oas. Och vi bullar upp här med godsaker. Mm, allt hembakat och så, eller? Allt är hembakat, absolut. Vad har du att bjussa på idag då? Idag har vi lite dinkelmackor som vi bakade här i morse.
Och sen har vi lite morotskaka och en brownie. Hänger du här ofta eller? Ja, vi brukar ju passa på. Alltså barnen är, och vill ju cykla hit varje dag. Mm. Ni är lite stamkunder. Ja. Det är många som blir det. Kommer från hela Sverige och vi har även utländska turister. En liten brownie var det? En brownie och en morot, tack. Nära Hjort Olas café finns den lilla skakiga hängbron över älven. Och där får Thomas Tranströmers ord ljuda. Vänta, och under hängbron störtar vattenmassorna förbi. Här kommer timret. Några trän styr som torpeder rakt fram. Andra vänder på tvären, snurrar trögt och hjälplöst hän. Och några nosar sig mot älvens stränder. Styr in bland sten och bråte, kilas fast och tornar upp sig där som knäppta händer. Orörliga i dånet. Glöm nu inte bort att det är vägen som utgör resan och inte bara målet. Njut av alla de små godbitarna som Dalarna har att erbjuda. Ja. How will I know if she really loves me? Snurr om 1, 2, 3, snurr! Snurr!